Hej alla glada, hur är läget? Stor dag idag. Imorgon är det uppdatering och förmodligen så är det den dagen då vi äntligen ska rädda Ann från Pandoria. Och jag är pepp. Men idag är det en annan dag. Och det är den dagen vi ska snacka om nu. För jag har bunkat upp med lite starcoins. Det var nyligen dubbel starcoin-helg. Och det betyder att vi ska köpa lite hästar. Cause yay, vi ska fira att jag äntligen har fått ihop 100 stycken. Så nästa häst jag köper nu blir min 100:e häst. Och jag är jättesugen på en av de här gamla nordsvenskarna, så jag ska köpa en sån här. Inte för att jag vet vad den ska heta, men... Nej... Adam... Nej... Hardtail... Nej... Någonting med höst. Så får det bli. Jag orkar inte komma på några namn. Jag har så många hästar som heter någonting med autumn och spring och summer och sun och light och blä blä blä. Så ska vi även springa och köpa en av de här nya eurovikiska varmbloden. För att de är så fina. Så det ska vi gå och göra nu. Men medan vi gör det så ska jag faktiskt ta och... ska åka hem och hämta den där nya. Jag tror alla redan vet hur de ser ut, så jag tror inte jag behöver visa det precis. Vi skiter i det. Nej, vänta, vad skulle vi nu? Nytt eurovikiskt varv. Eurovikiskt varmblod heter det. Vi ska hit. Det ser lite ut som att de har tagit inspiration från Jan Brinks häst Briar till det här varmblodet. Det har de säkert inte gjort, men den är så fin. Den är så fin. Om ni googlar upp Jan Brink Briar så ska ni få se vad jag menar. Den är så fin. Briar är dock lite mörkare, men han har samma märkning i huvudet. Och den här hästen har i och för sig en strumpa för mycket. Briar har bara 3 långa strumpor. Men den här är så fin. Och jag måste ha den här. Och den här ska ju såklart heta... jag tänkte på det innan. Caramel. Där, så. Det. Så. Cinnamon Dream. Den här ska vi dock ta ut och visa, för den här är så fin! Jag har redan köpt utrustning och allting är klart, så det enda jag behöver göra är att hämta. Nu ska vi se här. Oj. Jag bor inte här, jag glömde. Ska vi köpa en häst till, bara för att? Vad ska vi köpa för någon då? Jag har varit sugen på den här. Rätt länge också faktiskt. Men jag har alla hanoveranare förutom den här, så jag funderar verkligen på att köpa den här. Gud, jag vet inte. Ska vi ta den här grå hanoveranaren? Vi gör det. Nej, inte crazy. Nej, jag vet inte vad den ska heta. Jag får typ damp. Ember är jättebra. Det är typ aska. Nu ska vi se här. Skjälte. Så, jättebra. Ember Hero. Jag kan inte prata. Ja, 3 nya hästar. Behöver jag köpa. Behöver jag faktiskt köpa equipment till en häst. Vi ska åka hem och så ska vi gå och hämta de här. Åh, vad roligt. Jag har någonting att göra nu. Först huvuduppdrag imorgon, halleluja. Och sen så har jag 3 hästar att levela. Så nu har jag 15 dagars arbete framför mig. Nice. För er som inte vet det så tar det ungefär 5 dagar att levela hästarna till max. Ska vi se här. Där är 2 stycken nya. Den tredje är... Den syns faktiskt inte. Den här är jättesöt. Den kan jag stoppa undan den, men jag älskar den här. Jag ska bara sätta på equipment. Jag ser ut som en riktig nordsvensk. Jag hade velat ha den här färgen på de nya nordsvenskarna också, men det blev inte så. Jag tänkte att den här skulle få ha de här urhästgrejerna. Så! De här sadlar och schabrak och allt det här, det finns fortfarande kvar ett tag till. Men jag rekommenderar att ni går och köper det nu, för jag tror det kommer försvinna den 6 mars. Om inte jag minns fel.
För övrigt kom jag på en väldigt rolig grej som jag inte märkte direkt. Att den här spindeln man kan få när man har fångat in alla 100 spindlar. Det är springande husdjur, men det insåg inte jag förrän typ flera dagar senare. Så jag blev helt chockad. Fan, jag vill ha en blå sadelöska. Å andra sidan så passade den här rätt okej. Nästan, såg jag nu. Inte riktigt. Nej, vi byter den. Vi ska ha Spidey Whitey i alla fall. Så jag får det här det. Ska jag säga. Den här är så fin, jag älskar denna hjälten. Ska även gå och köpa grejer till den andra också. Jag måste bara... Pepparkopsväska. Men vadå, tillhör... Jaha, det tillhör den. Nu är jag med. Den passar inte. Vi får gå och köpa en sådan väska. Och så ska vi även gå och kika. Vi tar med den här först och sen ska vi sitta på den andra. Det stör mig så mycket på att mina hästar står igång. Det var väldigt väl organiserat i stallet annars, men det blev lite kaos. Nu när jag bara ville se mina fina nya hästar. Fasen vad den här är fin. Jag älskar den här hästen. Jag ska även byta matstil på den här. Jag ska bara fixa lite här. Vi ska ta oss till Jarlaheim. Köpa en väska som finns där. Och när vi har köpt en väska så kan vi gå och byta matstil på den här. Sen ska vi hämta hanubranaren. Och den ska vi inte göra så mycket mer med än att köpa sadel. Och träns. Men det fixar vi. Ny gul outfit. Sadelväskorna är här va? Ja, där. Perfekt. Jag för mig har sett en blå här. Jag är inte säker såklart. Ska vi se. Den där är lila. Den där är i och för sig blå. Den kan vi ta. Så. Och så ska vi ha den här sötnosen med oss. Ja, men det blir jättebra. Den är inte exakt i samma nyans, men skitsamma. Spindeln täcker typ halva väskan. Jättesöt. Älskar den. Jag tror att man kan göra så här. Vi ska se. Eller? Nej. Om jag släpper ut den här. Först släpper jag ut den. Sen kan vi stoppa in den här. Och den ska vara kvar ute. Perfekt! Jag tycker det är så fult att ha sadelväskan på. Jag kommer ha det sen, men for now får den springa löst. Lilla sötnos. Det här är så nice. Jag älskar att man inte behöver ha väska egentligen. Vi ska se här. Vi ska... Nej, just det. Undra för syr var det. Kom nu, lilla spindeln. Den är så söt. Jag vet att folk har spindel förbi. Men jag bryr mig så mycket ungefär. Jag tycker de här är jättesöta. Det är inte det att jag inte bryr mig om folk som har spindel förbi. Utan jag bryr mig inte att de har det. För att det är ologiskt att ha det i ett sånt här spel. För de här är bara gjorda för att vara söta. De kan inte skada dig vad som än händer. Så, nu ska vi, den här ska verkligen se ut som Briar. Så, Briar på riktigt. Jättefint. Halleluja. Nu... Vi ska i och för sig åka hem och hämta den andra nu. Sen så kommer jag besluta om vilken av de här jag ska levla först. Men det lär bli när det blir. Oj, nu ska vi se. Åka hem. Hämta den gråa så ska vi ta en titt på den också. In med i väskan. För övrigt så kommer pojkvännen hem med lunch idag. Jag är hungrig. Han är nere på stan nu och kollar upp lite grejer. Nu ska jag stoppa in den här i. Så. Jag tror faktiskt att jag kommer levla nordsvenskan först. Men... jag vet inte. Vi får se. Jag ska i vilket fall som helst stoppa undan en hanoveranare nu. Vi kan stoppa undan den här vita. Nu ska vi se här. Där är den vita. Var är min nya gråa? Är jag blind eller? Ja, tydligen. Nej, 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 nej. Där. Så. Ja, den är fin. Jag tycker om den. Pretty. Så. Ja, jag har varit pepp på den här hästen. Ända sedan den kom ut har jag velat ha den, men jag har inte köpt den. Jag köper massa annat skit för varje gång jag har velat ha
den här hästen och haft starcoins nog, så har jag faktiskt köpt andra hästar, för då har det faktiskt kommit ut nya. Har inga fler hästskor, så vi får gå och köpa allt. Men då går vi och gör det då, för fan. Jag tror jag i och för sig inte med min spindel, men strunt samma. Jag har med mig den överallt, ja. För jag tycker den är underbar. Men den här hästen var ju fett fin. I like. Jag kommer inte byta monstil på den här, för jag tycker om monstilen som handlar bra när den har från början. Jag måste bara räkna. Ja, okej. Jag kom på vilken tid min hund skulle ut igen. Sen ska jag även gå in i stallet och bevisa att jag har 101 hästar nu faktiskt. Nej, 102 har jag ju nu när jag köpt. Sen ses vi en gång nästa, när det är dags för 200 hästar. Nej, vi ses nog innan dess också. Så. Så, och nu ska vi gå, åka till gallerian och så ska vi köpa grejer. Varför åker jag aldrig hem direkt utan att springa halvvägs till transport nu när jag inser att det finns en knapp? Den där spindeln låter ju satans mycket. Men det är inte jag som har... Det är inte jag som har den. Jag älskar den bra när de är fina. Stopp. Jag älskar det nya sadelsättet, det som jag satte på jurvikiska vannbordet. Det här med blått schabrak. Det är så fint. Jag hade velat att det kom Voilox till spelet. Vilket är, för er som inte vet, filtar som följer sadeln, så att säga. Sadelns mönster, men det sticker ut lite utanför. Jag kan inte förklara det på ett bättre sätt, men... gud, jag vill verkligen att det ska komma in lite nya. Jag förstår ju varför de uppdaterar alla hästmodeller, och det är ju för att kunna göra nya equipments, bland annat. Jag ska ha det här till den också, jag tycker det är så fint. Så, superbra! Färdiga med det. Matchar även de kläderna som jag har nu, vilket jag typ älskar. Jag kommer dö, jag blir så glad! Vi ska fan hämta ut nordsvenskan också. Men tre nya hästar, halleluja! Imorgon blir det huvuduppdrag. Och imorgon släpper jag antagligen episoden då alla de här tre uppdateringarna som har kommit senast, som har varit huvudstory, kommer släppas i en och samma video. Så det kommer stå att det är som vecka 1, 2 och 3. Vilket betyder att det är tredelat i olika sektioner, men jag har delat in det, jag har inte delat in det i tre olika delar av mina klipp, utan jag sätter in allt i ett och samma. Så vi får väl se hur lång den videon blir. Jag har försökt klippa och snabba upp de här tråkiga delarna, de bara går och går, och även smidet i det här stenhuggarvalvet. Ska vi se om vi ska hoppa upp här, och så ska vi ta den lilla skiten. Då. Så ska vi även gå, oj! Så ska vi även gå och köpa en... om jag inte redan har en svart sadelväska, det får vi ju se här. Hoppa upp för fan. Den här matchen är inte lika bra. Jag skulle i och för sig kunna ha mina urhäst... urhäst? Jag har mina... inte de här druidkläderna. De här! Jag kan fasen ha dem nu. Det blir jättebra! Nu ska vi se, jag vill ha en sadelväska också. Jag ska ha en svart sadelväska, men frågan är väl var? Inte här. Är de inte på denna sidan? Nej, de är på andra sidan. Där. Okej. Här har vi en jävla massa. Den kan vi ta, det blir jättebra. Så. Så sätter vi in henne där. Jättebra, hon passar inte in for shit nu när allting är typ beige, brunt och gult. Men, och grått. Men skitsamma. Skitsamma, hon är fin. Jag gillar ju den här nya nordsvenskan väldigt mycket, men den här gamla har någon slags charm till sig som jag... Jag vet inte, jag bara tycker om den. Den är så stel och ful, jag vet, men jag tycker om den, okej? Okay? Jag har faktiskt ingen gammal nordsvenska, jag har en gammal tinker som jag också hoppas kommer uppdatera när som helst, men... jag har faktiskt ingen gammal nordsvensk. Nu har jag det! Men jag hade inte innan. Så jag kommer springa runt här och levla nu. Vi får väl se vad som händer nästa gång, förutom den här videon med alla huvuduppdateringar. Huvudstory-uppdateringar.
Men vi ses nästa gång. Ha det gött.